Read my lips. Fuck that jantelag. Hej, kära fans. Är ni mina fans? Mina äkta, riktiga fans? Mina små fanatiker? Det är ju det ordet betyder. Och det är ju alltid kul att ha när man gör musik. Och annat kul. Nu håller jag på och softa lite här. Det är lördag kväll. Och jag är så jäkla trött. Det är för att jag har haft en händelserik par sista dagar och helg. Och jag tänkte dela det med er. Vad jag har gjort. Idag var jag på en eldfest här ute i Saltsjöbaden. Och det var underbart. Det var verkligen konstnärerna som visade upp sig. De ville förmedla det här att den där elden som varje människa symboliserar och besitter är så viktig och så stark. Så jag ska visa deras performance, för jag filmade. Det var ett jättefint budskap, verkligen. Det kommer ni få se. Jo, men jag har också gjort en ny låt. Den heter Wish On. Wish On. Det är en blandning av ordet wish, önskan, och ordet vision. Så det är lite svengelska. Det är vision. Det är någonting som man önskar sig. En dröm liksom. Och en vision. Så det är något väldigt speciellt. Och man delar det med andra. Men vad gör du, Jingi? Sluta tugga på det där. De här ska du inte tugga på, gubben. Nej. Den lilla gubben Jingi. Han brukar ju få tuggen av mig. Det kanske är det han skulle få. Jag pausar lite. Han får tugga. Ja, vi kör ju såna här Whimsies, veganska tuggben. Varsågod lilla gubben. Jingis, så du är nöjd och också har något gott. Ja, det är ju Vegan Hounds. Vad tyckte ni förresten om min förra video? Jag såg att det var många tittningar. Och det var ju roligt. Särskilt på teasern var det många som tittade. Tyvärr inte så många som likade den. Men jag tror att det är synd om er faktiskt, ni som gav tummar ner, för att ni fattar ju liksom inte poängen. Veganhundar, fredliga hundar, vovar som låter bli att äta sin medkyckling, sin medko, med oink oink, alltså sina medbröder och systrar i djurvärlden. Det är vi som kan ju hjälpa dem med det. Men det är klart, det är ju nästan så att man måste ju kolla till fördelarna, annars så kanske man är tveksam och tycker att men de ska väl ha kött, men det funkar ju utmärkt. Det är bara att titta på Flo, han mår jättebra. Han är snart 16. Ja, men nu börjar jag komma av mig. Det där kommer jag prata i nästa video. Nu ska jag visa er eldshowen och jag ger tummar upp. Åh, men nu är jag trött. Jag har ju börjat träna till att bli karaokevärd. Titta, får ni se. Oh,
Alltså man blir trött av det. Man får ont i nacken. Aj, aj, aj. Jag har ju för sig varit och klättrat i skogen lite också. Uppe på en stor sten. Och det är till min nästa lilla YouTube-video som kommer imorgon. Eller på... Nej, på måndag. Då fyller jag faktiskt år. 22 november. Då blir det kalas. Och då släpper jag en liten video med låten Wishon. Som jag har spelat in här hemma. Och det var Wishon, ja. Nu tar jag en sån här god... Wiener Nougat. Som påminner mig om... balerna. Som man kan vara med om. Dans. Titta bara på kartongen här. Wiener Nougat. Och sen så öppnar man den. Så är det ett par som dansar. Lite så här vals. Wiener Nougat. De är veganska. De är så muntiga. Och vad var det med det? Ja, men det är väl en dröm att dansa lite bal med sin käraste prins eller prinsessa. Apropå det, då är det prinsgrodan. Den har inte förvandlats till prinsen, men jag hoppas den gör det någon vacker dag. Det är min vision. Ja, men vet ni vad? Skriv gärna en kommentar på den här videon. Tycker ni att jag ska bli karaokevärd och vara helt slut och trött nästa dag, men ha väldigt roligt på natten? Eller tycker ni att jag ska satsa på något annat? Vad ska jag satsa på då? Jag tänkte i den här videon ge lite ris och ros till olika saker här. Och ros, det är till samarbete med andra. Ja. Då börjar jag med Christer Arnell. Det är min vän. Och han har lagt upp en låt på Spotify som heter PCR-låten. Här får ni se lite när vi övade. Jag sjunger kören där. Det är en väldigt bra låt. Det handlar om PCR-bluffen. Alltså att PCR-test är inte tillförlitliga. Det förekommer jättemånga falska positiv. Alltså att det kan vara så att man får positivt svar, men det betyder inte att man är sjuk liksom i covid. Så att det är bäst ni lär er det, för det är A och O. Och en ros också till Ole Dammegård. Ole Dammegård, ja. Jag ska länka musiken som jag pratar om på videobeskrivningen. Både till Christer Arnell som har musik på Spotify och till Ole Dammegårds fina sida. Lightonconspiracies.com. Mm. Och sen dagens ris. Eller fuck that. Det går till jantelagen i allmänhet. För jag behöver liksom få ur mig det här. Alltså jag fick så mycket skit av, ni kommer inte tro mig, men för min förra video. Om det här med veganska hundar och min kärlek till engagemang till dem och till hela den rörelsen. Av självaste veganerna fick jag skit. Svenska veganer då. Inte alla. Det var några som gav mig väldigt mycket hjärtan också på Facebook när jag postade. De bor i typ Spanien och vissa, jag vet inte, Göteborg, där är de lite mer positiva. Men alltså det finns en slags jantelag här i Sverige. Man får liksom inte sticka ut. Och vissa genomsyras av det. Och det är verkligen boo. För att knyta an till det här med elden och våran eld liksom. Det är heligt. Det vi brinner för är heligt. Så länge det är konstruktivt. Det inte skadar andra, utan det är positivt för världen. Och innebär, ja, positiv kraft. Då ska vi ändra respektera det och inte trampa ner på folk som brinner för något speciellt. Ja, då lämnar jag er med eldshowen. Och vi ses snart igen för en underbar video med Vision. Och längtar ni efter att höra låten, så gå in på SoundCloud, ladda ner appen, för den är jättebra. Och där har jag faktiskt två konton. Dearly Flow och Dearly Flow. Jag vet inte hur det kom sig, men Dearly Flow i alla fall hittar ni. Och kan lyssna på Vision. Nästa vecka kommer den ju även på Spotify. Okej. Okay. Ta hand om er. Mycket värme från mig och kramar.
Och vi ses snart igen för mera flow it. Och må frihets- och sanningselden brinna inom oss starkt. Och så att vi kan hjälpa oss uttrycka varandra i den här svåra tiden vi lever i ändå, eller hur? Heja, heja, heja. Tjoho! Just det, när jag såg den här eldshowen så sa den här kvinnan som pratar, ni kommer få se henne. Alltså, videotiden tog slut så att jag fick sluta filma. Men det hon kom fram till var att ljuset vinner alltid över mörkret. Och det var det jag ville säga nu. Så det var det som är kärnan i det hela. Att liksom, vi är ljus, vi kommer till världen för att våra föräldrar ville ge oss det, den gåvan, och vi är ljus och vi möts av ljus från all kärlek som vi får. Och det är det som är så vackert och starkt. Nu får ni se eldshowen. Read my lips. Fuck that jantelag. Det betyder ge
Ljuset. Alltså mamman och förstås pappan också ger barnet till ljuset. Det är mörkt. Man har ingenting i ögonen. Man ser ingenting. Och då det sker. Ny människa kommer ur en annan människa och ser ljuset för första gången. Eller som en av solen som jag vet. Och också ljuset ser den här nya människan, personen, själen, alla dessa hjärtan, armar, öron och alla miljoner slags annorlunda saker inuti var varelse, helheten, första gången. Första gången! På jorden och i händerna öppna, allting öppna. Någon säger att ni drömmer, att ni flyger till rymden, men vi... Ser det inte ut, folk?